Sådär, då ska jag bestämma de exakta värdena för tangen, sinus och cosinus med hjälp av trianglarna i uppgiften 41.13. Och då har jag skrivit de här båda trianglarna här och jag ska skriva och fylla i den här tabellen. Och då tänkte jag, för att slippa spela in den här så många gånger och jag skulle göra fel, så tar jag och räknar för 30 grader först och sen gör jag en ny film för 45 grader och så gör jag en ny film för 60 grader. Så jag börjar med att räkna ut tangens V för 30 grader. Så då börjar jag med att identifiera var har jag den här vinkeln 30 grader. Och den har jag där. Och sedan så tar jag då och skriver här då tangens för 30 grader. Det är detsamma som motstående katet som är 1 då delat med närliggande katet som är roten ur 3. Alltså 1 genom roten ur 3. Och det är det som ska stå här, alltså 1 delat med roten ur 3. Sedan är frågan då sinus för 30 grader. Så då skriver jag sinus 30 grader här. Oj, sinus 30 grader lika med. Titta, där har jag vinkeln och sinus det är motstående katet delat med hypotenusan. Och motstående katet är 1 delat med 2. Så här ska vi ha 1 genom 2, sådär. Och cosinus för 30 grader är då närliggande katet, roten ur 3, delat med hypotenusan som är 2. Så roten ur 3 genom 2, roten ur 3 genom 2.